Vad filmar? Titta, jag var suger på fingret. Ja, precis. Men Angelina, har du sett? Har du sett det? Ja, det är din lilla syster. Ja. Ja, nu och munnen, ja. Precis, Angelina. Ja, lampan är där. Ja. Angelina. Åh, vad fint. Vad fint. Ja, tröjan, ja. Vill du pussa det lite? Ja, träning. Ja, bra. Mm. Vad fint. Ja, du får en syster, Angelina. Mamma. Ja. What a scene. What a beautiful scene. Så bra, Angelina. Vad duktig du är. Så fint. Det är pannan. Det är pannan. Ja. Ja, pannan. Ja. Det är så små. Ja. Ja, det är magen. Ja. Ja, hon har blöja på sig. Ja. Ja, precis. Hon ligger på kudden. Ja. Ja. Nej, hon måste ligga, förstår du. Hon kan inte stå än, förstår du. Hon ligger. Angelina ligger också på kudden. Vill du lägga med din syster? Ja. Ja. Du kan lägga det där, ja. Det går bra. Så fint. Ja, jättefint. Ja. Du är stor nu, Angelina. Ja. Och bebisen är liten.